Men... Det är mer än i kyrkan. Ja. Va? Det är mycket, mycket starkare här än... Ja, så är det. Ja, oj. Hoppas Peter på det. Halleluja. Det var så starkt. Ja, det är bra, då går det ut på internet också. Ja. Kadosh, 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 kadosh. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Och shabbat shalom till alla som tittar via video eller YouTube eller vad det kan vara. Och vi hälsar alla välkomna och vi är tacksamma till Peter Agne Agel som har gjort det möjligt för oss att filma det här och komma ut på det här sättet med Guds ord. För vi har förstått att det är Guds ord som är levande och verksamt och skarpare än något tvegat svärd, så att det skiljer mellan ande, själ och märg och ben och är en domare över hjärtats uppsåt och tankar.
Så därför är det så otroligt välsignat att få möta alla, även via den här filmen och de som finns inom hörhåll här, med Guds ord. För vi har fått se hur mycket Guds ord betyder. Att det inte bara bokstäver skrivna på papper, utan det är ord som är uttalade ur Guds mun. Och sen som är skrivet ner av hans heliga profeter och hans heliga olika människor som har vandrat på den här jorden. Och jag kommer att tala lite mer om själva karaktären av Guds ord. Hur Guds ord är den enda riktiga källan till sanningen. Och hur vi kan lita på det som står där. Men först så tänker jag läsa ett kort Guds ord. Och det är egentligen psalm 14. Och det står inte nedskrivet här, men jag fick det häromdagen när jag studerade Guds ord. Och där står det så här att dåren säger i sitt hjärta att det finns ingen Gud. Inte den kloka människan, utan dåren. Det är ganska starkt. Det börjar där. Om du är klok eller om du är en dåre, så vet du i ditt hjärta att Gud är sann och hans ord är sanning rakt igenom från början till slut. Och sen har vi ytterligare ett bibelord, och det är det absolut första. Vi har en bibelplan som vi läser efter och som heter Dagligt bröd. Och idag skulle det handlat om Noah kanske, men vi tar dem i lite annan ordning ibland. Och nu är det det allra första ordet som står i Guds ord. Det står på hebreiska Bereshit. Och det betyder alltså första Mosebok 1:1. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Låt det sjunka in. För du har hört så mycket konstiga saker om att det var någon Big Bang eller att det var någonting som bara hände. Och sen kom det evolution. Och här står det såklart och tydligt vem det var som gjorde det och hur det gick till. Och vi vet också från andra delar i Guds ord att han talade ett ord och så blev det till. Och det var mörker och Gud sa, var det ljus? Och det vart ljus. Så sån är Gud. Han är skapare. Han är skapare utav himmel och jord. Och det tackar vi honom för. Så börjar Guds ord. Och redan här sätter Gud sin skaparstämpel. Bibeln är en vetenskaplig bok. Inga fel, inga brister eller motsägelser. Som jag sa förra veckan eller förra gången vi var på den här kanalen, så sa jag det att vetenskapen har ju försökt att falsifiera Bibeln. Försökt att bevisa att den stämmer inte. Det här är bara sagor om tomtar och troll. De har verkligen försökt och lagt ner miljarder på forskning. Enorma summor. Människor som har gått igenom allt ifrån hur naturen ser ut till skrifter och allt möjligt. Och man inte kunna falsifiera, inte en bokstav i Bibeln. Utan allt som står där måste man bara säga, ja det är sant. Och vetenskapen bekräftar och verifierar allting. Varenda sak. Och det är ganska fantastiskt när vi tittar på vad som står där. Gud, han sa det och det blev. Han bara kunde uttala ett ord och så kom allting i existens. Det är en fantastisk skapare vi har. Och han visste och vet allting från början till slut. Så om du har tid, så ta och studera Guds ord, så ska du se att det finns profetior från början som talar om hur det kommer ske på slutet och hur det kommer bli i mitten och allting däremellan. Och det stämmer till punkt och pricka. Varenda sak som profeteras
i Gamla testamentet, det kommer också. Kan se hela Gamla testamentet att det profeteras om Messias, dess moder. Så vi ser hur det kommer olika förebilder av Messias i Gamla testamentet. Vi kan se olika delar av Kristus kommer i olika personer. Salomo, Noa och många andra, David, en av de stora. Som vi kan se karaktären av Kristus. Och i judendomen så talar man om två stycken Kristus. En som är en konung och en som är en tjänare. Och David får ju representera konungen. Och han kommer, Jesus kommer tillbaka, Yeshua kommer tillbaka som en konung för att regera här på jorden. Och många av oss som studerar Guds ord har förstått att nu lever vi i sista tiden. Verkligen i sista tiden. Och ett av de här tecknen är byggandet av det tredje templet som är på gång nu. Och det är ganska spännande. När och hur kommer det här att ske? Kommer det att ske det här året, nästa år? Eller när kommer det ske? Och vi ser på alla spänningar som finns i Mellanöstern att det kan ju komma ett krig ganska snart. Och vi vet att det kommer att komma stora krig innan Jesus, Yeshua, kommer tillbaka. Så vi vet att det här är sista tiden. Och det kommer många falska Messias. Så det kan vi se att det kommer många sådana. Och islam är en sån falsk, pratar om profeten, om deras profet som är en falsk Messias. Och de har ett falskt Guds ord som de kallar för Koranen. Och det finns de som tror på det här, men det är alltså villoläror. Men Bibeln varnar för att vi ska inte låta oss luras av alla de här falska lärarna som kommer att komma på jorden. Så därför varnar jag också alla som tittar på det här att lyssna inte på och låt er inte luras av alla de här. Det låter väldigt bra och väldigt sant, men det är bara bedrägligt och falskt. Och bara en som går med på det här, han kommer luras in i förskräckliga saker och ting som inte Gud vill att någon ska behöva vara med om. Och nu ska jag läsa ett bibelord som jag också läste här i Bibeln. Som jag sa, vi läser efter en bibelläsningsplan och då går man igenom hela Bibeln vers för vers under ett års tid. Och som sagt, idag skulle vi ha varit på Noa, men här har jag kommit till Josua. Och i första Mosebok 1:6 så står det så här: var stark och frimodig. Det börjar så. Och jag tror han talar till oss var och en. Han säger inte var svag och tystlåten. Utan han säger var stark och frimodig. Det är en uppmaning som jag tror att vi ska följa. För du ska få som arv åt detta folk fördela det land som jag med ed har lovat deras fäder att ge dem. Var bara stark och frimodig, mycket frimodig, så att du håller fast och följer all den undervisning som min tjänare Mose har gett dig. Vik inte av från den, vare sig åt höger eller åt vänster, så ska du ha framgång vart du än går. Låt inte denna lagbok vara skild från din mun. Tänk på den både dag och natt, så att du håller fast vid och följer allt som är skrivet i den. Och nu kommer det. När då? Jo, då ska du lyckas på din väg och du ska ha framgång. Har jag inte befallt dig att vara stark och frimodig? Var inte rädd eller förfärad. Det är alltså motsatsen. Rädd eller förfärad. Utan du ska vara stark. Gud, han säger inte till oss att göra något vi inte klarar av.
Men du klarar av att vara stark och frimodig. För Herren din Gud är med dig vart än du går. Så det största och första framgångsreceptet är att läsa Guds ord, tala Guds ord och lyda Guds ord. Men framförallt att vara mycket frimodig och stark. Guds ord säger att vi ska inte blygas för evangelium. Utan vi ska tala vart vi än går. Och här kunde vi se att vi ska ha den här lagboken nära till hands hela tiden. Och vi ska läsa i den. Och vi ska undervisa våra barn ifrån den. Och vi ska inte vika av ifrån den, utan vi ska lyda allting där. Och det finns ett parallellställe till det här i Nya Testamentet. Och i Matteus evangelium så står det: sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Hans rättfärdighet. Så ska allt det där andra komma till er. Och vad är allt det där andra? Jo, det är just det där som vi kanske ber många gånger om, att det är hus och ägodelar, mat och bostäder och resor. Allt som vi har behov av här. Och det kommer vi få. Det är ingen, vi behöver inte bekymra oss. För att han säger det att sök först. Om du har gjort det. Om du först har sökt Guds rike och hans rättfärdighet. Vad är hans rättfärdighet? Jo, det är att göra som han säger. Det är ett ord som är ganska ovanligt i svenskan. Det är lyda. Det får man inte göra i skolan. Man får inte lära sig lyda någonstans. Men det är faktiskt det vi ska göra. Vi ska lyda Guds ord. Vi ska följa hans bud. Vi ska hålla hans högtider. Och vi ska undervisa alla som vi känner, våra barn. Alla ska vi tala om det här och förklara för dem. Och framförallt ska vi berätta för människorna: hur gör man för att få evigt liv? Hur gör man för att bli frälst? Så jag kommer, jag upprepar mig, för jag tycker det är så viktigt att alla som hör på det här vet precis som man gör. Att man inte fumlar, att man inte tvekar. För nu när tiden är så nära, när vi har förstått att han kommer så snart, så är det viktigt att vi ser om vårt hus. Att vi kollar, är vi verkligen skrivna i livets bok? Hur gör man då för att bli frälst? Ja, det står också väldigt tydligt, både i Romarbrevet och på andra ställen, att om du tror i ditt hjärta att Jesus Yeshua har uppstått från de döda, och om du bekänner med din mun Jesus Yeshua som din Herre, då ska du bli vad då? Då ska du bli frälst. Då ska du få ett evigt liv. Du ska gå ifrån mörkrets rike in i den älskade sonens rike, in i ljuset. För vi förstår att det är viktigt det här med ljuset, och vi ber varje dag att all korruption, all ondska och allt som vi vet finns i samhället, alla mord, allt det där, det ska avslöjas och komma i ljuset. Det som är dolt i mörkret ska komma i ljuset. Det är Yeshua som profeterar om det. Så jag står på det ordet, och vi har sett nu de senaste dagarna att det är väldigt mycket korruption. Sådana här, man har talat om apatiska barn och var bara en bluff. Och det finns alla möjliga andra saker som kommer fram i ljuset. Så att därför är det bra att du vet precis, att du har förstått. Vi har talat Guds ord nu, och det kommer att skapa, om det inte redan har gjort det, skapat tro i ditt hjärta. Så nu behöver du bara öppna dörren. Det står så här: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern genom mig. Men hur ska man öppna den här dörren då? Jo, det är Yeshua som är själva dörren. Det är genom den dörren du ska gå in.
Så att den dagen du tar ditt sista andetag så kommer du gå rakt in i evigheten tillsammans med Yeshua. Har du inte gjort så blir det evig död. Och ingen vill ju komma evig död, ingen vill hamna i helvetet. Men det är det som väntar om man inte vill göra upp med sin synd, be en förlåtelse. Det börjar där, omvändelse. Och det var det första Yeshua predikade här på jorden. Omvänd er, himmelriket är nära. Så det är det som vi säger till er som lyssnar på det här. Omvänd er, himmelriket är nära. In English, repent, for the kingdom of God is at hand. And I will say this in English too. How do you do to get saved? To get eternal life? The Bible says that you believe in your heart. It starts with faith. You believe in your heart that Jesus Yeshua has risen from the dead. And you confess with your mouth. You have to say that he is your savior. You just say, you are my savior, Jesus. I love you and I believe in you. You have risen from the dead. Du kan alltså tala med Gud. Och det är så att det räcker inte att man går till kyrkan kanske då och då. Utan Guds ord säger att du måste bli född på nytt. Du måste få en personlig relation till himmelen som jorden skapar. Han erbjuder det. En personlig relation. Om du börjar med att tro i ditt hjärta och bekänna med din mun. Och sen som vi sa förra gången. Skynda dig på och döp dig. För där kommer ett stort beskydd. Och om ni tittar i Guds ord så är det inom en dag efter att de blev frälsta så döpte de sig. Så det är den största välsignelsen. Då har vi också en chans att bli fylld med den helige ande väldigt fort. Jag hade inte förstått det här när jag blev frälst. Så att det tog över ett år. Jag gick fram för förbön för att få tungotalet. Ingenting hände. Men sen så bestämde jag mig för att döpa mig. Det var 1983, jag kommer ihåg det. Jag döpte mig och jag kan komma ihåg hur jag såg min gamla människa bredvid mig. Det var en väldigt konstig upplevelse. Men det var som ett starkt ljus också. Och när jag kom ur dopgraven så blev jag frälst. Och när jag kom hem så var det bönemöte. Och ingen annan där var fylld med den helige ande. Och jag längtade ju så efter det där. Så började vi be och plötsligt så började jag sjunga i anden. Och det hela ljuset blev alldeles ljust. Hela rummet blev ljust. Det var en fantastisk upplevelse. Och jag började sjunga. Jag förstod inte ett enda ord. För jag sjöng på ett språk som jag inte ens kunde. Jag talade, jag sjöng i tungor. Så att det hände samtidigt med dopet. Samma kväll. Så det här tror jag kommer kunna hända med var och en som lyder Guds ord. Där står det ju, den som tror och blir döpt ska bli frälst. Så därför ska vi bara följa det här enkla ordet. Så be baptized. The word of God tells you to be baptized. If you believe and if you are baptized you will be saved. Så därför tar vi upp det här nu idag, vikten av att hela tiden kolla upp att man har en bra ställning till Gud, att man är skriven i livets bok. Vi vill inte vara skrivna i dödens bok, eller hur? För vi vill vara i livets bok. Och vi vill hela tiden umgås med människor som är skrivna där. För det är ju så när man har blivit frälst att man kan känna på sig ganska snart om de människor man umgås med. Om de har Guds ande i sig eller inte. Det är ganska märkligt, men det är många som är väldigt känsliga för det där.
Så att därför väljer vi våra, de vi umgås med. Det är viktigt. Men som sagt, du ska vara mycket frimodig och stark. När du en gång har blivit frälst så kan ingen stoppa dig. Då är du som lejonet av Juda. Och så ska jag ta upp en glädjande nyhet. En högt uppsatt IS-ledare, Baghdadi, han har dött. Och presidenten i Amerika, Donald Trump, han sa att han dog som en hund, som en fegis. Och det är sant. Hans egna tre barn, han sprängde sig själv med sina tre barn. Och han grät och hulkade och snyftade i allt det här. Det är de rapporter vi har fått. Och nu försöker, alltså han var en hänsynslös mördare. En av de hänsynslösaste människorna på den här planeten. En riktig demon alltså. Och nu försöker IS och hans kompisar få honom till att han var en martyr. Men han var ingen martyr. Han var en hänsynslös mördare. En föraktlig människa. Och han dog som en hund. Det ska vi aldrig glömma. Och nu ska vi säga någonting som kanske kommer att chockera en del. Men jag tror att det behöver chockeras en del. Vi behöver skaka till lite efter allt det som händer idag. Var i natt så var det två sprängningar i Malmö. Och det här varit de sista månaderna så har det bara varit mer och mer sprängningar. Dödsskjutningar. En kvinna i Malmö var det också som blev skjuten när hon hade sin lilla bebis i famnen. Det är obeskrivligt och det är bestialiskt. Och allt det här beror på att vi har importerat det här. Och hur ska man då få stopp på allt det där? Jag har receptet. Och det enda sättet att få slut på det är att avvisa alla muslimer. Stänga alla muslimska skolor och moskéer. Och svenska politiker borde lära sig av sina danska kollegor hur man stoppar islamiseringen. Vi vet från all statistik att de flesta brotten begås av invandrare och deras barn. Ja, det är lätt att få slut på våld och död. Sluta importera. Det är väldigt enkelt, men det måste ju vara någon som vågar ställa sig upp och göra det. Och jag har skrivit här att invandrare är överrepresenterade när det gäller brott. Och det var en intervju här på en kanal som heter Sweb TV på YouTube där de intervjuade Leif Östling. Han har alltså varit VD på Scania. Och en av de duktigaste och skickligaste företagsledarna vi har haft. Han drog ju upp Scania till fantastiska resultat. Som består fortfarande. Och han intervjuades på Sweb TV. Och han tog upp de här sakerna. Jag citerade den här statistiken. Statistiken kommer från Brottsförebyggande rådet. Statistiska centralbyrån. Som talar om, och det var kurvor och det var grafer och diagram. Så visade att det är invandrarna, faktiskt speciellt andra generationen invandrare, stod för de flesta brotten. Så att det här är någonting importerat. Men vad hände nu med den här mannen, Leif Östling? Han vågade sitta där på Sweb TV och berätta de här sakerna. Han citerade helt enkelt bara statistik rakt upp och ner. Han fick sparken. Han var
blev petad eller fick sparken. Han satt alltså som styrelseordförande för något som heter Science Park i Södertälje. Och de tålde inte att han talade sanning. För han har sagt, han sa ju det, vi har problem. Vi har tagit för in alldeles för många. Och de här människorna, de kommer ifrån länder som idag är kanske 100 år, som vi var för 100 år sedan. De är alltså obildade, de kan inte de saker och ting som man behöver komma. Det är ett komplicerat samhälle. Alla måste klara av någonting med både IT och andra saker. Och de kommer hit och har inte de här kunskaperna och förmågorna. De kanske inte ens vet, som han sa, att man måste komma i tid till jobbet. Och det är inte samma invandrare som kommer idag. Så kom då på 70-talet, för då var det mycket finnar och så vidare. Men de hade ju ungefär samma kultur som vi. Nej, de här kommer många gånger från Eritrea, Somalia och Mellanöstern. Och de har inte alls samma kultur som vi. Och passar inte in här. Och de akklimatiseras inte heller. Och de flesta hamnar utanför och får inga jobb, ingenting. Så att, ja, svenska folket börjar tröttna på det här. Man börjar bli trött på att se att regeringen gör ingenting. Absolut ingenting. De bara smörar från de här invandrarna och muslimerna. Och nu har man till och med utvisat 6 jättefarliga muslimer. Och så kan man inte göra det. För man är rädd vad som ska hända om de kommer till sitt land. De kanske blir förföljda, stackarna. Ja, det är... Vi skrattar idag, vi skrattar åt det här, för det är så knasigt och knäppt. Men jag har läst några intressanta artiklar att det skulle bli ganska lätt att bara utvisa de här. Vi har inga lagar som förhindrar det, utan vi skulle kunna utvisa dem. Och i samband med det ska vi tala om ett begrepp som har kommit tillbaka i debatten. Återvandring. Vad är det för något? Jo, det är att de som vill, de ska få hjälp ekonomiskt att komma tillbaka till sina länder. Och det här skulle man kunna göra ganska radikalt. Och vi skulle kunna bli av med jättemånga muslimer ur det här landet. På ett ganska smärtfritt sätt. Det skulle kosta en del pengar. Men det skulle i slutändan skulle vi tjäna på det. Enorma summor om man tänker på all det, all våld, alla våldtäkter, alla mord, alla rån som vi skulle bli av med. Så att mitt sista ord är, sluta importera orättfärdighet, importera rättfärdighet. Vi kanske skulle ta hit folk från Ungern, där är de kristna. Ja, det var kanske lite tufft för några, men jag vill avsluta med att säga tack för att du har lyssnat och önskar igen Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat shalom.